Två barn står allvarliga och lutar sig mot en viktoriansk möbel. Den kurviga pallen når dem upp till axlarna och avslöjar deras späda ålder i skarp kontrast till det brådmogna allvar som deras ansikten utstrålar. Irving Penn var vid tiden berömd modefotograf, en av de första. Ändå har just Cusco Children, barnen från Inkarikets huvudstad i Peru, blivit hans mest älskade och berömda verk. Penn sökte med sitt känsliga objektiv ständigt efter sanningen. Aldrig för att äga eller erövra, men för att påminna sig själv och andra om livets mirakel.